Vår första gäst idag är ju känd för de allra flesta av oss som en referent när det kommer till väldigt stora idrottsevenemang. Men nu är han aktuell med ett annat projekt. Precis. Han ska presentera Jean Sibelius musik för barn. Och vi talar ju om Kai Kunnas. Hjärtligt välkommen till Efternie, Kai Kunnas. Tack, alltid ett nöje. Hur reagerar barnen när de lyssnar på den här musiken? Nu är jag ju ingen direkt expert på det här, annat än att vi har haft 6 sådana här konserter nu. Och vi är nära de här barnen. Nästan så här nära som vi är nu. Ibland är det 200-250 barn, ibland är det 30 barn. De reagerar med tystnad. Någon blir att stirra på stråken. Någon kan lägga sig på juppasalsgolvet och ligga så här helt tyst. Och de reagerar väldigt känslosamt. För att Finlandia är då allra sista låten som spelas, och då brukar det bara vara applåder och så är det över. Men i de här olika skolorna hade nu till exempel hänt såna här saker att en förskoleflicka, jag såg att tårarna började rinna på henne. Och så ville hon bara säga att under den här Finlandia-låten tänkte jag på min muffa. Han somnade in för 2 dagar sedan. En annan flicka sa att jag tänkte på min kattunge. Hon hette Simba. Hon dog för en vecka sedan. Och så var det en pojke som la upp handen och sa att jag tänkte på våra grisar under Finlandia. Hela vår svinstia, vårt svinhus, brann ner för 2 år sedan. Alla grisar dog. Jag har haft ledsamt efter dem ända sedan dess. Och jag är ju som sagt ingen expert, men det är många som säger att förskolebarn, lågstadiebarn behöver musik för att kunna verbalisera saker som de i normala fall inte liksom klarar av att verbalisera. Men det är väldigt starkt, och bara den här lilla snutten ni spelar så måste jag svälja 2 gånger, för att de här barnen, det är helt fantastiskt att se hur de berörs av det här. Också musikerna, Jussi och Nasig, har nära till tårar ibland. För att de sitter så nära dem, och det är inte den här normala publiken som kommer dit för musikens skull. Mm. De kommer dit, de vet inte riktigt ens att vad ska de vara med om. Mm. Men musiken fungerar på något sätt som en dörr. Inte någon slags känslor. Och jag vet det här själv, för att jag kommer ihåg när min mormor dog, och vid något skede så kunde jag inte mera gråta. Men jag satt på en viss låt som var också klassisk. Mm. Och då liksom strömmade. Ja. Jag hade också en kvinnlig präst som förra veckan berättade åt mig om en begravning. Där en lilla syster till 2 äldre bröder begrovs. Och det här 2 äldre bröderna stört grät hela tiden när det spelades musik. I övrigt satt de tyst. Mm. När det var tal och liksom lite sådär. Att musiken är det ljud som musiken. Och jag menar, tänk själva, ni har, om ni skulle vara med i Elämäni biisi, så är det Imagine, är det Hallelujah, är det Hard Rock. Eller vad än det är, så framkallar det enorma känslor. Ja, jag tror jag lyssnar på Sibelius Finlandia utan att gråta på flera år. Och det är ju så att de här skolkonserterna planerades ju redan för länge, länge sedan. Mm. För Konserttikeskus på finska sidan är med som arrangör, och så är det Jutbacka-stiftelsen och Svenska kulturfonden och allt möjligt. Och inte var ju världsläget sånt här då. Nej.
Så att vi har till och med varit lite tvungna att rucka på min sista spik inför Finlandia för att den inte ska bli för dramatisk. Mm. Men det är kanske så att den blir mer dramatisk för oss vuxna som tänker på Finlandia ur en annan synvinkel än det där. Och nu vet jag inte vad ni tycker om detta, men utöver musiken så har vi ett enormt ögonblick i alla de här konserterna. För innan Vals Trist spelas så berättar jag om en sann story, att den dagen då Sibelius dog så hade FNs generalförsamling ett stormöte med nästan då 200 statschefer och storheter från olika länder samlade. När Leslie Munro, som var ordförande, då fick i sin öronknapp att Sibelius har somnat in. Och då säger han så här, att en av världens främsta kompositörer har dött. Han har somnat in, men hans musik kommer att leva vidare. Hans musik tillhör oss alla. Hans musik tillhör hela världen. Nu föreslår jag att vi stiger upp och håller en tyst minut till Jean Sibelius minne. Och när vi gör det här i de här skolorna, inte ett ljud, inte ett fniss, inte något åt något håll. När man tänker på skolan och skolmiljön, så om man slutar ögonen och tänker på skolan, så får man ganska starka ljudminnen därifrån. Det kan vara lite vad som helst, men vad har du, Kai, för ljudminnen från skolan? Alltså från skoltiden minns jag min pappas snarkningar hemifrån. För min pappa var gammal när jag föddes, han var dålig. Han hade både hjärtfel och diabetes och fetma och allt möjligt. Och jag var ganska rädd för att han ska dö. Jag hann sen bli 26 innan han dog, så det var no på det sättet. Men jag minns när jag var liten hur skönt det var när han snarkade. För då visste man att han levde. Mm. Jag var ofta ensam hemma med honom. Mamma var på jobb som veterinär, så det var liksom 24/7 för henne. Men jag minns det där att, vad skönt att han snarkar, han lever. Kai, du har ju också skapat väldigt mycket ljudminnen åt oss. Alltså åt väldigt många. Så hela idrottarna har skapat. Ja, fast det är ju inte riktigt sant. Ljudminnena är det ju du som har skapat. För om jag blundar, så jag kan se framför mig vad som händer. Mm. Men om jag säger, jag blundar, för vi har ett av mina starkaste ljudminnen som vi kan spela upp. För om man blundar så ser jag vad som händer. Mm. Jarkko Immonen, innan han tekningen till Granlund, som nappar pucken som kommer runt. Och Vanisen. Vi har sett något helt otroligt. Det här är helt obegripligt. Det är vad Mikael Granlund gör här. Det är ju som från innebandy. Och alltså, det finns ingen bild någonstans här. Det här är bara något som man hör, och det är intressant hur det funkar. Och det här har vi ju inte planerat. Nej. Men skulle det ha varit när jag kom till skolan i Karvsor med Jussi och Nazik, så kommer en av de här förskolebarnen eller lågstadiebarnen, som alltså inte var födda 2011. Och när han ser mig så säger han, skriv en autograf här, för det är ju som i innebandy. Det är ju som i innebandy. Alltså, hans föräldrar hade spelat det här så många gånger åt honom, att jag var den här typen. Ja. Och då blev man faktiskt berörd. Att tänk att någon som är född 2013 vet att det där har jag skrikit och blivit hes. Men det är otroligt hur mycket, alltså, ljud går in liksom i oss, i våra minnen, i känslorna. Mm. Här har vi nu redan bevisat det på flera olika sätt. Och gåshud får man ju när man lyssnar på sportreferat. Ja. Men att just som sagt, när man ser hur berörda de blir av det, så förstår man att ljud faktiskt har en enorm styrka.
Tack för det här. Tackar. Och vi syns senare i programmet då i labyrintens tecken. Då får vi se om det tystnar, koncentration eller skrik. Ja, eller om jag får ställa er en fråga. Ja, det ska vara första med nya banan. Vi får se hur det går.